Hallå hallå och välkomna till en ny video. Så idag kommer det bli en spännande video. För tanken är att jag ska städa i ordning här i våra walk-in closet. Och jag ska gå igenom alla våra lådor som vi har. För jag vet att det är lite oorganiserat. Så jag behöver kolla igenom lådorna, vika ihop kläderna lite snyggare. Och sen får vi hoppas på att det blir lite mer i ordning. Så hörni, det är bara att hänga på och se hur det går för mig. Okej, så min plan är då att först ställa undan allting, alltså alla ytor. Så här ska jag ställa undan skrivbordet. Sen ska jag dammsuga golvet, torka av fönsterbrädorna och det där sidobordet. Det här bordet ska inte ens stå här, så det ska jag bära ner. De här ska jag plocka undan. Om ni undrar vad det är för någonting så är det som små kristaller som ska hänga på en lampa som vi har där nere. De ligger här för att jag har tvättat dem. Och så ska jag givetvis dammsuga golvet här. Och när jag har gjort det, då ska jag börja rensa i garderoben här. Men yes, vi börjar här borta vid skrivbordet, tänker jag. Fan vad dåligt dammsugaren suger och sen är det helt tillplatt här. Kolla. Det är liksom inget hål för att det är massa skräp bara. Så jag får väl rengöra dammsugaren innan jag kan dammsuga. Ja, så går det när man har katt i huset. Katthår överallt. Så där, då har jag dammat allting. Det är rent och snyggt. Inga saker på skrivbordet. Och det ser fräscht ut i rummet. Så nu tänker jag att vi tar och rensar undan lite kläder som jag har. Och min plan är att jag kollar igenom alla kläder här. Och det jag vet att jag absolut inte vill ha, det slänger jag bara på golvet.
Och är jag osäker på någonting så får jag prova dem. Och sen får vi se om vi får fram någon hög med kläder som vi kan skänka bort till någon annan som vill ha det. Och sen så går jag igenom alla lådorna här också. Så får vi se om det blir någon ordning. Usch, det känns trångt. Så där tror jag att vi skänker till någon annan. Hur fin är inte den här kappan? Jag köpte den nyligen. Alltså den är så fin. Så den ska vi behålla. Då har jag gått igenom de här kläderna i alla fall. Den här vet jag att jag inte vill ha. De här kläderna ska jag prova så vi får se. Och här har jag även en, vad heter det? En kavaj. Och den är så fin, men den är för liten för mig. Så den ska jag skänka bort. Och sen har jag den här toppen. Den ska jag skänka bort. Och sen har jag även de här skorna som jag tänkte skänka bort också. Nu tänkte jag gå igenom lådorna. Okej, då är jag klara med tightsen. Gud vad lite tights det kändes som att det blev. Jag ska inte slänga alla de här. Alltså det är jättemycket svarta tights. Men jag måste typ se igenom om de passar mig. För jag vet inte riktigt. Men så här ser det ut så länge. Så. Och de här tightsen lägger vi i osäker högen. Jag tänker att jag tar de här lådorna nu. Och här vet jag att det är kaos. Alltså jag ser ju liksom inte ens vad jag har för byxor här. Utan jag har liksom bara slängt in dem. Och här vet jag inte alls vad jag har för någonting. Ja. Och här har jag inte ens kläder. Jag har liksom penslar här. The Sims har vi där. Så här behöver jag rensa i ordning lite grann. Jag vet inte riktigt vad jag har för kläder i den här lådan. Så jag tänker att vi gör så här. Sen kollar vi.
Nu hörni, känner jag mig faktiskt nöjd med garderoben. Så, jag har gått igenom alla lådor så jag tänkte jag skulle visa er nu och se. Så ni får se hur det blev. Så här har vi då alla tights. Några tights slängde jag, eller ska jag ge bort. Men jag har en hel del kvar och jag använder ju tights varje dag så det är något som jag behöver ha. Så här är då träningslådan. Här var ingenting som jag direkt rensade bort. Så det är organiserat och snyggt som det var innan. Och de två lådorna är Magnus, så de kommer jag inte visa er. Och här har jag då lagt alla mina byxor. Så nu ser jag liksom mer vad jag har så här. Så, och här nere har jag då alla mina jeans. Och här har jag lagt alla mina kjolar, mina shorts och sen har jag lite strumpbyxor i den här lilla lådan. Och här ligger Magnus pyjamas helt ensam. Där. Och här då, jag har inte rört de här hyllorna för att det är bara massa produkter som jag använder. Tror det eller ej, men jag använder allt. Men den här lådan då är mina trosor. Jag vet inte om det är så intressant att se. Här har jag alla mina strumpor. Så jag har vita strumpor i den här vita lådan. Så har jag svarta strumpor i den här svarta lådan. Och här har jag knästrumpor som jag har när jag använder typ höga skor. Stövlar heter det. Här har jag BHs, svarta och vita. Och här har jag mer färgglada BHs. Här nere har jag då alla mina bikinis. Och i den här... Hallå? Oh my God. Och i den här har jag alla mina vandringskläder. Vi gillar ju att gå ut och leva campinglivet. Så jag har lite vantar och ullstrumpor och allt möjligt här i den lådan där. Här har jag bara lite träningsskor och lite random klackar. Så, och här då har jag lagt alla mina mjukisset. Så det är liksom matchande tröja och byxor som jag har lagt här. När jag bara är hemma. Och i nästa låda så har jag mina linnen. Så här har jag lite standard svarta och vita. Sen har jag lite mer färgglada linnen här. Och här har jag lite random t-shirts bara. Och två par random tights. Och här har jag lite halsdukar och en väska. Så här har jag lite halsdukar. Perfekt nu när hösten kommer. Och en fleecetröja. Och en liten väska som jag har när jag går ut på stan. Så blev garderoben. Det blev väl snyggt hörni. Och just det, här är alla kläder som jag ska donera också. Så jag tänker att jag skänker det till Myrorna eller någonting bara. Det blev faktiskt en del. Jag trodde inte det skulle bli så här mycket. Jag tänkte typ en eller två tröjor. Men det blev faktiskt en hel del. Som jag tänker att jag ger bort. Och även ett par skor då. Så, men det är i alla fall snyggt och städat. Så det känns väldigt skönt att vara i det här rummet nu. Ja, men så där hörni, där känner jag mig faktiskt nöjd med dagens insats. Och kanske fungerar det här som en liten påminnelse till er också. Att ni också kan ta och organisera lite bland era kläder. Hörni, jag hoppas att ni gillade videon och ni får gärna gilla videon om ni gillade den. Och gärna prenumerera på min kanal om ni vill se liknande videos framöver. Så hoppas jag att ni har en fin dag. Hejdå!